Jag drömde att jag drack bensin i en gammal skidoverall. Att jag liksom visste exakt hur mycket bensin jag behövde för att fylla kroppen. Jag bara stod där och hällde i mig direkt från en tank. Och det fick mig att tänka på energi. Hur mycket behöver man egentligen äta efter att man har sprungit? Och är verkligen skidoverallen den bästa outfiten att springa i? Hej, jag heter Clara Henry och du är så välkommen hit till kanalen för dig som gillar att löpa. Och då snackar inte jag om hundar med mens utan om löpträning. Idag ska det handla om energi. För hur unika vi än tror att vi är så behöver ju vi, precis som allt annat levande på jorden, energi för att leva. Och gillar man att löpträna, då är energi superviktigt. Så jag kommer ta reda på hur mycket energi jag behöver fylla på med efter att ha sprungit en viss sträcka. Och så ska jag luska i det här med utrustning. Det finns ju så himla mycket olika grejer. Men finns det några genvägar kanske? Hur mycket energi tror du att jag gör av med just nu när jag bara går? Ja, men det är nog en del ändå. Hur tror du? Ja. Och om jag skulle gå så här. Jag har ju hört mycket om det här med ekonomiska löpstilar. Att man ska springa löp ekonomiskt. Och det handlar inte om pengar utan det handlar om hur mycket energi man gör av med då. När du springer så vill du liksom behålla energin så länge som möjligt. Mm. Och då måste du ju liksom ha laddat upp med både sömn, vätska, mat innan. Men om du vet att du har en typ stor tävling om en månad som du måste prestera på. Hur lägger du upp din uppladdning? Jag tror faktiskt att sömn är typ bland det viktigaste. Så jag försöker vara noga med att sova tillräckligt många timmar varje natt. Men också självklart liksom äta riktigt bra frukost, lunch, middag och alltid liksom mellis både innan och efter när jag har tränat. Så mycket mat, mycket sömn och sen går det som tåget. Och träna ganska lätt, inte för hårt. Inte för hårt, okej. Okay. Gud vad spännande. Och när det kommer till utrustning då? Du, det var en lite torftig skobuffé idag, tycker jag. Ja, det här är mina gamla skor. Ja, det är så. Mina gamla Adizero Boston. Du, jag föreslår att du går till Intersport snarast. Hej. Men det, jag antar att det är så här det blir när man är elitlöpare och springer typ varje dag. Ja, men precis. Alltså, det händer ju inte vanliga skor om det liksom, du springer någon gång i veckan eller någon gång i veckan. Nej. De ska ju hålla typ 100 mil. Vad är viktigt för dig när det kommer till skor? Alltså, det beror lite på vad jag ska köra för pass. Mm. Det finns ju väldigt många olika skor och olika syfte. Så just nu kör jag kanske i 4 olika. Bland annat ett par Boston. Solar Boost tycker jag väldigt mycket. De är väldigt uppbyggda och bra när man ska köra distans. Mm. De här. De där. Så det här, är det här då den senaste versionen av den här skon? Nej. Det är inte det. Här har vi den senaste. Och satan vad fräscha skor. Kände jag också. Ja. Adizero Boston 10. Sko i kategorin träning, tävling. Ovansidan är ett tunt mesh som kallas för Seller Mesh. Samma typ av material som vi använder i våra spikskor för friidrott. Energy rods som man ser sticker fram lite grann här under mellansulan. Faktiskt 5 stycken och lika många som det är i falangerna i foten. Gör att man får ett bättre frånskjut, lite mer respons i steget. Då. Jag tänker att du ska testa dem här nu. Nej, vad roligt. Du ska bara springa lite på banan. Men vänta, först måste jag fråga dig en sak. Om du nu skulle ut och springa 800 meter, ja, tävling, om 2 sekunder och du måste välja ett par av dessa springer. Hade du valt dina gamla som visserligen är insprungna, mm-hmm, men som också är lite slitna, eller hade du valt ett par splitternya? Alltså det här är ju lite intressant för att jag tävlar ju inte i vanliga löparskor utan jag kör ju spikskor när jag tävlar. Men nu måste du välja, ja, dessa. Du kommer inte undan det här. Jag tänker så här, jag springer bara 800 meter. Ja. Jag hade nog valt de nya. Du hade det? För grejen är att jag tänker att det är väldigt kort så jag kommer inte hinna få så mycket skav och sånt. Nej. Däremot om jag hade kört ett längre lopp, 5 kilometer eller så, då hade jag kört på dem. För de är insprungna. Alltså jag får ju skoskav av minsta flipflop. En gång tog jag på mig ett par nya sneakers och gick ut och hämtade posten i min brevlåda och kom tillbaka med en blåsa på hälen. Så jag hade ju kört dem. Men med det sagt, jag ska inte vara negativ idag. Jag är all in på att testa de här. Kör hårt. Ska vi gå och göra det? Nu kör vi. Kul. Hur känns de? De känns bra tycker jag. Nice. Mjuka stjärna. Sitter bra på foten. Ja, det tyckte jag kändes bra faktiskt. Nice. Men du, nu tycker jag att vi ska prata lite om kläder. Mm. För det är ju också en viktig del av utrustningen. Oftast så här, jag tror att många känner igen sig när man väl börjar springa så här, sätter på sig alldeles för mycket. Mm.
Och många också typ så här bomullskläder. Värdelöst. De svettas direkt och du blir kall direkt. För det här var jag jättenyfiken på i vintras när jag var ute och sprang mycket. Och det var svinkallt och jag tog alltid på mig för lite kläder. Och jag frös jättemycket innan och sen svettades jag jättemycket efter. Det jag läste då var att man ska klä sig som om det är 5 grader varmare. Så här, vad hade jag gått ut i för kläder och inte frusit om det var 5 grader varmare? Och om man ska tävla då, tänker man annorlunda? Ja, alltså då är det viktigt att vara väldigt varm innan tävlingen liksom. Så då har man nästan på sig lite för mycket. Varför har man det? Ja, men för att så här, man vill vara helt uppvärmd i kroppen. Alla muskler ska liksom vara helt uppvärmda. Mm. Sen har vi väldigt lite kläder på oss när vi väl tävlar. Alltså det är liksom en topp, ett par trosor. Ja. Det är lite speciellt. Varför har du det på dig? Jag skulle säga 100% att det bara är känslan. Ah. Alltså man känner sig liksom så lätt. Man vill ha så lite kläder som möjligt, så lite motstånd som möjligt. Mm. Alltså känns ju nästan som att springa naken. Men om jag ska sätta på mig en träningstopp och ett par trosor och gå ut och springa, blir jag snabbare då? Alltså kanske inte den lätta stenvägen. Jag tror tyvärr du behöver träna lite också. Skit. Men Lovisa, finns det plagg eller material som man absolut inte ska ha på sig när man springer? Vi kan väl säga så här att det gör det. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen för fler klipp. Då springer jag, Lovisa. Kör hårt, kompis. Bra, Klara! Känns det? Det är varmt. Spring inte i sådana här material. Jag förstår din poäng. Jag tror inte du hade kunnat få igenom den här poängen på något annat sätt. Men du, jag tänker att vi ska gå och snacka lite mat. Mat. Trevligare, tycker jag, än det här faktiskt. Gör det. Nej, men vi vet ju att när vi rör oss så gör vi av med väldigt mycket energi. Ja. Och många är duktiga på att fylla på innan de ska träna eller tävla. Mm. Men lite mindre bra. Nej, don't mind me. Jag ska vara i. Nej, men många är ju väldigt duktiga på att så här, ladda upp innan man ska träna eller tävla med energi. Mm. Men kanske lite mindre bra efter. Ah. Så att jag har en liten utmaning till dig. Okej, vad ska jag göra? Du ska springa 1 kilometer här på banan. Sen ska vi komma tillbaka hit och så ska du försöka stoppa i det som du har gjort av med. Energiväg. Ah, jag fattar. Ja, okay. Är du redo då? Jag är redo. Då kör vi. 3, 2, 1, kör! Hej då! Hej då! Heja! Fyra varv kvar. Det känns bra tycker jag. Bra, Klara. Det ser bra ut. Tack! Oh. Yes. 1 kilometer! Nice! Det här är ju väldigt svårt. Alltså jag menar, jag är lite småsugen på mat just nu. Och jag är en stark förespråkare av att man ska äta när man är hungrig. Så jag kommer treat myself with some muesli. Några skedar i det. Blup. Skål. Mm. Nu har jag nog gått förbi. Det är bara bra. Mm, var på den säkra sidan. Mm. Du känner dig färdig? Jag känner mig färdig. Nej, inte. Nej. Jag vill också ha en blå. Mm, gör det. Nu känner jag mig färdig. Okej. Okay. Så här då. Mm. Nu så har du fyllt på med lite mer än vad du behöver. Ja. Men det är verkligen inget negativt. Det är bara bra. För du kommer göra av med energi hela dagen. Även när du ligger och sover, chillar framför soffan. Det som du sprang med din ålder, vikt och den farten du höll, så kan det motsvara ett rätt äpple. Ett äpple alltså? Mm. Gud vad spännande. Visst. Men som sagt, bara bra att fylla på med mer för det kommer bara gynna dig hela dagen sen ändå. Har du några tips då när det kommer till återhämtning? Alltså jag brukar ofta gå för bananen. Mm. Faktiskt. Mm. Och gärna ganska snabbt inpå. Alltså så här, inom en halvtimme ska du ha fått i dig någonting efter träningen. Mm. Så åk inte hem och vänta, jag ska göra middag. Liksom. Nej. Direkt. Jag gillar ju att springa ultradistanser som är då allt över en maraton. Och det här tror inte många. Men den absolut bästa grejen du kan stoppa i dig medan du är ute på ett långlopp. Det är lösgodis.
exakt, för det är jättelätt att äta. Det är gott så att du vill liksom stoppa i dig det. Och sen så är det snabba kolhydrater, det är socker som går raka vägen ut i kroppen. Och du är en sån hög förbränning så att du liksom, du behöver det i dig. Det är faktiskt väldigt sant. Visst. Och chips är också väldigt bra, för då får man i sig salt. Och ni som tittar, glöm inte att titta i beskrivningen. För där finns länkar till Inte Sport om ni är sugna på att uppdatera er löputrustning lite grann. Sen tycker jag att ni ska trycka på prenumerera och på ringklockan, så ses vi nästa gång. Hej då! Hej då!